Tack för ordförande. Ja, vi pratar om rätten till frihet. Jag känner ingen rätt till frihet längre, för jag känner mig inte trygg i mitt land Sverige eller någonstans i Europa längre. Vi har alltså 5000 utländska stridande i EU. Ja, vi får inte ens säga utländska stridande, för de är ju EU-medborgare. Ja, jag vill kalla dem satans mördare, och jag hoppas att de har de gett sig iväg och stridit och mördat och våldtagit människor, så önskar jag att man kunde elda upp deras pass och att de aldrig mer fick komma tillbaka till EU. För då har man förbrukat sin rätt, vill jag verkligen säga. Men vad vi ska göra för att ändå kunna skydda oss mot de som vill tillbaka, så måste vi ju ha mer nationella gränsskydd. Vi måste ha detta, vi kan inte få kontroll. Vi ser hur de reser från land till land inom EU. Vi måste ha ett bättre skydd där. PNR är ju bara en början. Sen måste vi ha ett bättre samarbete när det gäller spaning och utbyte av information för att få bukt på det här. Men vi måste visa dem att nu är det fan med nog. Tack.